under 1600-talet växte det fram ett oerhört komplicerat regelverk om hur man skulle bete sig mot varandra och vad man fick och inte fick göra. Ett exempel på det här är en italiensk ambassadör tog av sig hatten vid fel tillfälle inför en rysk tsar. Tsaren blev då så ilsken att han helt enkelt tog och spika fast hatten i huvudet på den stackars italienaren. Här i riket är dock gränslinjerna mycket tydligare. Rik är rik och fattig är fattig. Och idag ska en utav vardera mötas i duell. Som vanligt utrustad med rapir och rustning ska man försöka fäkta ner varandra från den här brädan här borta och inta den andres bo.